Spindelann. Det är smeknamnet som 71-åriga Ann Hughes fått efter att den här övervakningsfilmen blivit viral. Befann sig utanför butiken i södra Wales när hon plötsligt lyfte från marken. Hängandes upp och ner med pälsjackan som sin enda livlina ropade Anne på hjälp. För Daily Mail berättar hon att det enda hon kunde tänka på var att inte falla rakt ner på ansiktet. Det hela slutade som tur var lyckligt. Mannen som höll på att öppna butiken för dagen insåg vad som höll på att hända och skyndade ut för att hjälpa henne ner.